Hej och varmt välkomna till dagens webbinar med Excitec. Tips och tricks i Visma Business. Vi som pratar mitt namn är Axel Härner. Jag jobbar som Visma Business-konsult, sitter i Göteborg. Jobbar även en del med IC Stock. Och med mig har jag Emil Johansson heter jag, sitter på Malmökontoret och jobbar framförallt med Visma Business. Yes. Och som många av er säkert redan vet så är ju Excitec ett företag som hjälper våra kunder med digitala lösningar. Vi jobbar inte bara med Visma Business, så vi vill skicka med er om ni har problem med andra IT-relaterade saker, så får ni jättegärna kontakta oss. Så inte bara när det gäller Visma Business då. Men idag fokuserar vi på Visma Business. Och agendan för dagen är att vi kommer börja lite kring Visma Business, hur det är uppbyggt och enkel funktionalitet. Sen kommer vi gå in på lite tips och tricks, hur man kan jobba smartare och smidigare. Och sen i slutet, om det finns tid över, så kommer vi gå in på eventuella frågor från er då, och frågor ställer ni i chatten och så samlar vi upp dem på slutet om tid finns. Och vi ska även säga att vi har med oss vår kollega Linn också som är lite administrator över detta och hanterar eventuella IT-problem och sånt. Tack. Jag vill bara tillägga där att skulle det vara frågor som vi inte hinner med, så skicka in frågorna då, så kommer vi besvara dem senare. Lite gällande Visma Business då. Vi pratar om uppbyggnaden av Visma Business. Som de flesta kanske redan känner till, men Visma Business är ett modulärt system. Och precis i linje med Excitecs filosofi så är det då möjligt att bygga på moduler till Visma Business. Och man vill då inte ha ett system som kan lite mycket, utan man vill ha specialiserade system. Om man då vill ha ett system för lagerhantering eller beslutsstöd eller e-handel eller även då utveckling och integration som vi också har. Och då har vi en produktportfölj med system som vi har tagit fram som är kompatibla, som vi har relativt färdiga lösningar till redan, som gör att det blir en snabbare installation, man kommer fortare igång med det. Så det är någonting som vi vill skicka med er. Visma Business i sig, det är uppbyggt av tabeller. Och nu blir det som sagt kanske lite repetition för er, ni vet det säkert redan. Det är uppbyggt av tabeller i en databas. Man kan lite likna dem vid Excel-format, och det har ni märkt också när ni jobbar i Visma Business att man kan ta ut till Excel. I Visma Business uppe till vänster så har ni utforskar-symbolen, utforskaren, och där kommer man då åt alla tabeller som finns. Skulle man behöva fler tabeller så finns det tillägg som heter DME som man kan lägga till också om man skulle behöva utveckla det. Visma Business är ju ett on-prem-system. Det innebär att det är installerat på en server, en fysisk server som man ofta själv tillhandahåller eller hos en tredje part. Det ger ju en snabb och enkel access till servern och till Visma Business. Man ansvarar själv för sina uppgraderingar, systemunderhåll, och man kan styra väldigt mycket av det. Till skillnad då från en cloud-lösning som en del andra program har. Där man kanske ofta har en fast kostnad där mycket av sånt här ingår med uppgraderingar och hur man hanterar systemet där det finns i molnet då. Det kommer lite ändringar kanske på detta framöver, och vi kommer nu nämna det i slutet här också. En viktig grej med sig där är att det kan finnas juridiska aspekter i att man inte kan ha sitt system på en cloudlösning just på grund av säkerheten. Yes, och nu tänkte vi gå igenom lite tips och tricks då i Visma Business. Så vi börjar med designläge. Och det här når ni genom att på tangentbordet hålla inne kontroll och klicka på D.
Och det innebär att man kan redigera vyer och sånt där, hur de ser ut och är uppbyggda. Och ett bra tips för att använda, eller när man använder designläget är att man klickar då Ctrl-D och sen klickar man på ny vy under arkiv. Och som ni ser i vänsterbilden här. Och på den högra bilden så ser ni att det är rödmarkerat på den tabellen där. Så om man klickar på tabellen så får man upp en lista med alla tabeller som finns i Visma Business. Och här har jag då valt att plocka fram ordertabellen. Så då väljer jag order i listan och klickar OK. Och sen får jag upp ordertabellen på i det tomma arket. Viktigt att känna till här är att det kräver viss access till den här funktionen då, så att man kan använda designläget. Så det är inte alla som kan göra detta, men det är en bra funktion för att om man ska felsöka man hittar inte en order i det här fallet då kanske, eller man vill kolla en vy som man kanske inte riktigt har. Så detta kan vara en bra funktion för det. Och fortsatt i designläget då så kan man koppla tabeller. Så om jag har klickat på ordertabellen och klickar på Ctrl-K så kan jag koppla in en tabell till ordertabellen i detta fall. Så då har jag valt i den vänstra bilden här så har jag valt orderradstabellen. Och klickar OK och då får jag in orderrader kopplat till ordertabellen. Så om jag då bläddrar i ordertabellen i den högra bilden så kommer jag få fram orderraderna kopplat till respektive order. Så det kan vara ytterligare då en bra funktion för att felsöka eller liknande. Och en enkelt snabbkommando. Istället för att klicka på sparikonen som är rödmarkerad här på bilden så kan man spara ändringar med Ctrl-S. Så bör man inte flytta handen till musen utan man kan bara klicka Ctrl-S på tangentbordet. Och tvärt emot att spara då, så om man vill förkasta ändringar som man har genomfört som man inte vill spara så bör man inte stänga ner vyn eller något sånt där som kanske vissa av er gör, utan man klickar på soptunnan så kommer man förkasta de ändringarna som har gjorts fram till senaste sparandet då. Så den kan vara bra att känna till. Om man ska jobba i 2 fönster samtidigt så kan det vara smidigt att dela fönster på samma skärm. Och det gör man då genom att när de flikarna som är längst ner i skärmen på Visma Business så kan man ta tag i en av de flikarna och dra till en annan del av skärmen. Och då kommer man få upp 2 fönster på samma skärm. Så här ser ni då att jag har Visma Business startsida på vänster sida i Visma Business. Och så har jag försäljningsorder i andra sidan. Så det här kan vara ett bra sätt om man vill slippa klicka mellan flikar om man behöver ha samma information på samma skärm då. Uppdatera vy. Man kan uppdatera vyn om det är en ändring som inte har kommit in som man förväntar sig komma in. Då kan det alltid vara bra att kontrollera att den faktiskt finns genom att uppdatera vyn. Och det gör man antingen genom att klicka på den rödmarkerade ikonen här eller klicka på F5 så uppdaterar man också vyn. Så då får man in alla ändringar som har gjorts. Lyfta fram kolumn. Så om det är så att man står i en tabell där man upplever att någon kolumn saknas eller det kanske finns i ett annat fönster eller liknande, så kan man stå i tabellen och klicka Ctrl-U och då kan man välja valfri kolumn i den här tabellen att lyfta fram den. Så i det här fallet så har jag valt att lyfta fram frisläppdatum. Så jag klickar Ctrl-U och så bläddrar jag ner till frisläppdatum och
då ser ni i vänstra bilden här att jag har fått fram frisläppdatum i ordertabellen här då. Och om man då vill istället för att lyfta fram kolumner så kan man gömma kolumner. Och det gör man då med Ctrl-H. Och en bra minnesregel för detta kan ju vara Ctrl-Hide eller Ctrl-Unhide. Så kommer man ihåg H eller U då. Så, men i detta fall då så har jag stått på fältet postadress i ordertabellen och klickat Ctrl-H. Och då ser ni att postadress längst ute till höger finns inte längre kvar i den högra bilden. Om man vill söka i Visma Business, det är säkert många av er som gör det, så kan man lyfta fram sökraden med Ctrl-F och ta bort sökraden med Ctrl-F. Så i vänstra bilden här så är sökraden framlyft och i den högra bilden så skillnaden är att jag har klickat Ctrl-F då mellan de här. Så då ser man inte längre sökraden i den högra bilden. Och om man då, när man gör en vanlig sökning så kan man ju bara söka på ett fält samtidigt. Men om man vill göra en lite mer avancerad sökning med alltså 2 eller fler fält samtidigt så kan man klicka Ctrl-6 eller uppe till höger i den högra bilden så är det en kikare med ett plustecken uppe på och det är då utökad sökning. Så som ni ser i den högra bilden så söker jag på 2 fält samtidigt. Så Ctrl-6 eller kikaren för att få fram en utökad sökning. Ta bort sökning. Om det är så att det inte funkar och bara liksom klicka delete på sökningen så att det fortfarande ligger kvar ett urval så kan man välja att klicka på Ctrl-0. Då rensar man sökningen och får fram då är det ingen sökning helt enkelt i tabellen. Så Ctrl-0 för att ta bort sökning. Och för en mer avancerad sökning så kan man använda sig av förstoringsglaset som är markerat uppe till höger i den vänstra bilden. Så då står man här då i detta fallet på ordertabellen och klicka på förstoringsglaset och där kan man göra mer avancerade urval. Så om man klickar lägg till i den rutan som är till höger här så kan man välja till exempel som jag har gjort sortera eller göra ett urval på frisläppdatum som är större än 2024-01-01. Så om sökfunktionen i sökraden inte räcker till så är det här förstoringsglaset ett väldigt bra användningsområde för att göra mer avancerade urval. Så sen om man då har gjort ett urval eller en sökning och vill se hur många rader man fick fram i sökningen så kan man använda funktionen räkna rader. Så i detta fallet så har jag högerklickat på ordertabellen och gått ner till räkna rader och då får jag upp en sån pop-up som säger hur många rader är det som är framme i den här sökningen eller i det här fönstret. Och det här kan man även nå om man inte vill högerklicka så kan man nå det genom att klicka på räkna rader-ikonen bredvid förstoringsglaset som är rödmarkerat där uppe. Så får man, det är samma funktion. Så högerklicka och klicka på räkna rader eller klicka på räkna rader-ikonen i Ribbon. Bläddra upp och ner i en hel tabell. Ctrl-pil upp eller Ctrl-pil ner. Så om man inte vill scrolla upp och ner i en hel tabell så kan man stå på tabellen och så klickar man Ctrl-pil upp för att komma hela vägen upp eller Ctrl-pil ner för att komma hela vägen ner i tabellen.
Så i det här fallet då så står jag längst upp i den vänstra bilden och har klickat Ctrl pil ner, och så har jag kommit hela vägen längst ner i tabellen i den högra bilden. Och det här funkar även till höger vänster då på samma sätt. Så Ctrl pil höger eller Ctrl pil vänster, så flyttar man hela tabellen i hela tabellen till höger eller vänster. Ja, och om man då inte riktigt kanske förstår vad ett fält innebär eller vilken logik som finns uppbyggd bakom det här fältet, så kan man alltid använda sig av självhjälpsverktyget i Visma Business. Och det når man genom att hålla inne Shift och klicka F1. Och så om jag då står på fältet frisläppdatum i detta fall, så håller jag inne Shift och klickar F1. Och då får jag upp en självhjälp helt enkelt till det här fältet som förklarar vad det här fältet innebär och vilken logik och så som finns kopplat till det, eller om det är kopplat till andra tabeller och fält i andra tabeller och så vidare. Så det här kan vara ett bra sätt för att öka sin förståelse i Visma Business. Så Shift F1. Ja. Tack Axel. Lite säkerhet också. Vi pratar vygrupper, accessgrupper och företagsgrupper. Där har ni kanske, vi hade ett webbinar på detta i våras eller strax innan sommar, så det är lite repetition, men det är ett tips från vår sida och det känns ganska viktigt att ni känner till det. Så lite snabbt ska vi bara dra igenom. Vygrupper då, det handlar lite grann om vad användaren kan se i Visma Business. Och det är inte helt ovanligt att det ser ut som på den bilden här. Om vi tittar till höger så har vi vygrupp 108 lager. Vi har även vygrupp 111 lager. Och även då vygrupp 109 lager 2. Det är lite oklart vad som ingår i de vygrupperna. Då vill man ju helst att man sorterar ut det så att man har en struktur i det hela. Det handlar ju framförallt om säkerheten så att inte man visar någonting för någon som inte behöver se just vissa saker. Och då är det ett förslag på att man sätter upp vygrupperna eventuellt efter menyerna som man har i Visma Business. Lite mer struktur på det hela. Samma sak gäller med accessgrupperna. Det är också samma sak här att man skapar, det är lätt hänt att man skapar flera accessgrupper och man kanske inte har riktigt koll på vad accessgrupperna innebär. Accessgruppen är ju det som användaren får lov att göra i Visma Business. Och då kanske man ska sätta upp det med olika nivåer på det hela. Där man har en väldigt hög accessgrupp på, om vi tittar vänstersidan här, på de nedersta raderna. Till exempel den nedersta som är ändra i företagsuppgifter. Det kan bli rätt galet om man råkar gå in och ändra till exempel ett bankgiro eller den stilen i företagsuppgifter. Det kan få tråkiga konsekvenser, så det är ett tips att man ser över säkerheten i hur man har det här. Och det gäller då såklart även företagsgrupperna som man bygger på med olika konstellationer av de olika bolagen som man vill att någon ska komma åt, beroende på om man får kanske en ny medarbetare eller om man vill ändra någonting, och då bygger man på det efterhand. Viktigt även här att man strukturerar upp det. Som på höger sida så kan vi se att vi har satt upp det här för Sverige, Norge, Finland och så standard alla bolag. Så har man en tydlig struktur på detta också. Det är ett litet medskick till er, och är det så att ni behöver hjälp med detta så kontakta oss. Yes, och så kom vi in på lite smart funktionalitet i Visma Business. Och vi börjar med uppgiftsöversikten som vissa av er säkert använder. Och det är en funktion som gör det enkelt och överskådligt vilka uppgifter som användare utför, kanske dagligen, veckovis eller månadsvis eller kanske till och med årsvis. Där man kan koppla en tabell till, skapa en uppgift på en tabell, och så kan man då få in den här uppgiften på startsidan när man loggar in i
Visma Business på morgonen kanske. Så i detta fall så ser vi att vi har skapat en uppgift för ej uppdaterade buntar. Och det är då högerbilden här då som är där vi har 5 liggande ej uppdaterade buntar. Och så ser vi att det är 5 stycken i uppgiftsöversikten. Och om jag loggar in då i Visma Business på morgonen och dubbelklickar på 5:an så får jag även upp då verifikatregistreringen här och kan gå igenom de ej uppdaterade buntarna. Och uppgiftsöversikten kan man i princip koppla till vilken tabell som helst. Så uppgifter som ni utför dagligen kan ni lägga upp som uppgifter så att ni enkelt kommer ihåg vad ni behöver göra och kanske inte missa någonting viktigt och så om ni har mycket att göra. Tack Axel. Vi pratar lite grann om pris- och rabattmatrisen. Det är ju en standardlogik som finns i Visma Business. De flesta av er hanterar säkert pris- och rabattmatrisen. Det finns anpassningar som man i vissa fall har gjort där man åsidosätter den, men normalt sett så brukar man följa den här logiken. Och här har jag tagit fram då pris- och rabattmatrisen är, som vi pratade om innan, en tabell som är upplagd i Visma Business. Och här har man då på produktkortet kopplat tabellen pris- och rabattmatrisen in till då den här produkten som man tar fram. Och då ser vi prisinformationen till höger här. Lägg märke till det att vi har delat upp det på 2 rader. Vilket också är ett tips att göra för att minska eventuella fel på man ändrar priser så att man inte råkar ändra så att det påverkar inköpspriser och försäljningspriser om det inte är det man vill. Pris- och rabattmatrisen finns också som då eget fönster om inte man har dolt det. Och det ligger under fliken lager, eller menyn lager. Och sen så har vi pris- och rabattmatrisen där. Och när man kommer in i den så har man betydligt fler fält eller kolumner som man kan ta fram och titta på. Nästa flik här så har jag gjort ett litet exempel på hur man kan hantera en produkt. Där vi har tagit fram fälten från datum till datum. Vilket då innebär att man sätter vilken period som de här priserna ska gälla för. Jag har även ute till höger i den röda rutan till höger lagt fram ett kundnummer som gör att vi jobbar med kundunika priser. Man kan även göra detta med projekt och liknande också. Så att man kan styra vem som ska ha vilket pris. I det här fallet så har den kunden fått ett billigare pris på den här cykeln under oktober månad. För sen tittar vi på nedersta raden så har vi lagt ett fråndatum på ett högre pris. Alltså en prisökning som kommer från den 1/11. Och det är lite så här som vi rekommenderar er att jobba med pris- och rabattmatrisen. För man får en bättre framförhållning. Man behöver inte sitta och ändra priser under en natt för att det ska slå igenom dagen efter eller något den stilen, utan man kan göra det när man får reda på prisökningen som ska ändras. Bättre framförhållning, man kan jobba med kundunika priser. Man får även en spårbarhet i detta också. Man kan gå tillbaka och säga vilka priser var det som gällde under den här perioden. Yes. Och nästa funktion då, inköpsförslag. Det är en funktion som man kan sätta upp parametrar på artiklar som man har då, och de här parametrarna styr om Visma Business ska generera ett inköpsförslag. Så det kan vara en bra funktion om man har många artiklar och men det är kanske lätt hänt att man glömmer köpa in någonting. Så är det bra att sätta upp inköpsförslag på de här artiklarna. Så i detta fallet då så har vi valt artikeln handboll, och där sätter man liksom upp ett minimilager, ett maxlager, beställningspunkt, ekonomisk inköpskvantitet och sånt där som gör att man köper in rätt mängd på artikeln. Och i detta fallet så genererade vi då ett inköpsförslag som i den nedre raden utav de här 2, vilket sa till oss då att men vi bör köpa in 50 stycken handbollar för att uppfylla kriterierna i inköpsförslag.
inköpsförslaget. Så det kan vara ett smidigt sätt för att inte missa inköp och sånt där om man har många produkter som man köper in. Då ska vi titta lite grann på formulär. Jag ser att klockan börjar springa så jag ska försöka ta det lite snabbare så att vi hinner med här. Formulärredigering, det handlar ju om alla fakturor och order som ni skickar ut till kunder. Och det är också en ganska enkel grej. Man vill ha sin logga på där, man vill ha rätt information som kommer ut. Det ska se snyggt och prydligt ut. Lite som det stod på förra sliden där, att det är ansiktet utåt när man skickar ut det här. Så lite frågor till det här. Har ni liksom rätt information på det? Har ni språkstyra formulär? För det går också att göra om ni skickar till kunder som inte inom Sverige då. Formulären når ni genom administration och sen så har ni dokument och så under flikarna, de flesta ligger faktiskt under orderdokument. Det finns ju då även andra, men det är där man redigerar. Redigeringen ser ut så här. Nu har vi tagit fram ett formulär på vänster sida här där vi ser adressfältet. Och till höger så har vi då det man ändrar på. Var saker och ting ska hamna på formuläret, vad det ska ta. Ni ser där pekar man på att man hämtar information från ordern som då kundnamn och adress och så vidare. Viktigt att komma ihåg när man redigerar i formulär, det är att alltid skapa en kopia. Om man ska skriva ut en gammal faktura i ett redovisningssyfte eller oavsett så måste den se exakt ut som den gjorde i original. Och då kan man alltså inte redigera på de som ligger utan man måste skapa en kopia för att redigera i. Behöver ni hjälp med detta? Det är lite trixigt. Man behöver ha tungan rätt i mun för att göra det. Men vi hjälper gärna till med det. Men det kan vara en bra grej att veta att man kan få till snygga fakturor, order, följesedlar och så vidare. Yes. Vi har 2 minuter kvar. Vi kan ta någon fråga. Jag såg att det var lite frågor kopplat till hur man får upp 2 fönster på samma skärm. Och det man måste göra är att man tar tag i fliken längst ner på skärmen och drar den hela vägen till exempel högersidan av skärmen då ska det funka. Om det inte funkar så kan det vara så att man sitter på för gammal version av Visma Business eller liknande. Men så ska den funka i alla fall. Jag sa någon fråga här också gällande pris och man kan sätta priser specifikt på artikelgrupper och så också. Och ja, i pris- och rabattmatrisen finns rätt mycket fält, kundprisgrupp och så vidare. Och man kan även utöka med ansvarsområde också om man vill göra fler urval på vad man vill sätta unika priser på. Så att det går alldeles utmärkt. Ja, vi vill bara pitcha vårt nästa webbinar som är väldigt relevant för alla Visma Business-kunder. Och det handlar om Business Next som är Visma Business uppföljare kan man beskriva det som. Det är ett nylanserat eller ett affärssystem som lanseras alldeles strax eller snart i Sverige. Och jag rekommenderar alla att anmäla sig till detta webbinariet också så får man se lite mer om det. Ja, och kontakta gärna oss om ni har några frågor eller den konsulten som ni har mest kontakt med kan ni såklart också höra av er till. Men här ser ni i alla fall kontaktuppgifter till oss. Ja, det var Då tackar vi för idag. allt vi hade att säga. Tack för att ni lyssnade.